Idag tänkte jag prata lite om mitt senaste spelköp. Det är en reproduktionskassett av World Championships 1990-kassetten. Där vi går så här lite. Tjoho! Jag kan ju börja med att berätta lite vad Nintendo World Championships är för någonting. 1990 så höll man en turnering i NES borta på andra sidan Atlanten i USA. Och man tillverkade en specialkassett för att ja, enklare kunna tävla helt enkelt. På den här kassetten skulle du samla 50 mynt i Super Mario Bros. Därefter ska du köra en specialgjord bana på Rad Racer. Därefter fick du den resterande tiden till att ta ett high score, ja, så mycket poäng som möjligt i Tetris. Allting skulle göras på 6 minuter och 21 sekunder. Originalkassetterna så att säga, det gjordes bara 116 stycken. 90 stycken som var gråa och användes vid tävlingstillfället. Och dessa gav man ut till de som vann deltävlingar bland annat. Sen fanns det även 26 stycken kassetter som var gjorda i guld. Ja, inte rent guld då. Som Zelda och Zelda-kassetterna kan man säga. De gav man ut i en tävling via Nintendo Power tror jag. Ja, fick en liten plansch här. Väldigt ambitiöst av dem som har gjort ja, kopien helt enkelt. Retrozone heter de. Kartong. Står Official Seal of Quality och så är det bild på en säl där, jättefint. Så kassetten ser ut så här. Den är ju väldigt olik originalkassetterna då för att man inte ska kunna ja, luras helt enkelt. Här har vi små dip switches för att kunna reglera hur lång tid du vill spela. Om man kan spela mellan 5 och typ 10 minuter, någonting sånt där. För att ställa in det på original så skjuter man över 3:an till höger här så har man 6 minuter och 21 sekunder. Manualen står det ju såklart hur man spelar. Och det står även då hur du gör för att ändra på de här dip switches. Och det står även lite tips från killen som vann turneringen, han som hade det högst score helt enkelt. Och även från andra pristagaren, han har också skrivit lite. Ja, det var faktiskt väldigt fina priser i den här turneringen, för den var ju över hela USA så att säga. Och de vann $10,000, en bil, en 40-tums-tv och ja, 40-tums-tv var ju ganska rejält på den tiden om man säger så. Och någonting mer säkert, jättemycket Nintendo-spel och sånt där. Ja. Det är ju lite ganska mycket mer än vad man vann på Nintendo SM här i Sverige. Jag tror det var en 10 000 i spel eller någon TV, något sånt där. Men sen är ju allting i USA större i princip, så det är inte så konstigt. Det är även en. Det står även vilka som vann alla deltävlingar och sånt här. Och längst bak så har vi lite fusk och Easter eggs. Ja, det gick inte direkt att fuska på den officiella tävlingen, men de har ändå lagt in det så att man ska kunna använda. Jajamän. Ja, jag är jättenöjd med mitt köp i alla fall. Jag ska ha kul med det här. Vi hörs.